så kommer ni att få höra oss spela här, och vi kallar oss för Stages of Life. Vi ska ha två akter. Första akten blir med dansare, sen blir det en paus med kaffe för de som vill, eller te eller saft. Och sen kör vi en akt till där vi bara spelar och sjunger. Så hjärtligt välkomna. Och vi, vi tänkte börja med fem låtar. Jag gjorde ett tappert försök på någon på 90-talet och skriva en liten kräcknovell. Passar lite bra inför Halloween. Vi smygstartar här. Och vi har valt att kalla den för Oh Dear, A Tale of Horror. Från början heter den Vad har du gjort, Harry, med HJ? Thank you.
looked down to where my feet used to lay. Realized there were scars with pieces of clay. It all is shaded to too clever of a beast. The pain was more than I ever could believe. My mind fell into a scary dream. A dreamy dream, a dream we did not dream. A silent horror not to be redeemed. A silent scream within my dream.
attack. Don't know why my mind is fading. Is this the end of all things I knew? I can't hold back. My memory is fading, and everything just turns to doom. Så tackar vi dansarna. Daniel Nordström. Jenny Nordström.